Hej och välkommen till Bike Nord, mitt namn är Göran. Nästa lördag den 11 maj firar vi 10 år på Bike Nord här på Teknikvägen 14 i Löddeköpingen. Vi firar med att ge 10% rabatt på alla produkter i butiken och allt som du beställer. Vi har även specialerbjudande på speciellt utvalda produkter. Vi bjuder på mat, Dina Vikings kommer hit och stuntar, Elliot Gröndahl kommer hit och stuntar. Vi kommer även att ha en wheelie-maskin här så du kan lära dig att köra på bakhjulet redan på lördag. Så missa inte Bike Nords 10-årsjubileum den 11 maj. Vi startar 10.00 till 16.00 och vi hälsar alla er välkomna hit. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!